Ja. Så, när man jobbar med språk som jag gör, så sitter man ibland och funderar. Så, jag har funderat. De här orden, många och mycket, de har jag pratat om förut och jag tror att ni förstår dem. Så vi använder många till saker vi kan räkna. Många bilar, många hus och mycket till saker vi inte kan räkna. Och då tänkte man, ja men till exempel vatten. Jag kan inte räkna vatten. För vatten är, ja, en mängd. Eller snö. En snö. Men vi kan ju faktiskt räkna snö. Men det är inte exakt snö som vi räknar, utan vad är snöns minsta del? Ja, det är ju den här, en snöflinga. Så, en snöflinga, ja, det kan vi räkna. Vi kan säga en snöflinga. Men då är det ju inte exakt snö som vi räknar, för snö, det är en mängd. Men flinga. Och då börjar jag tänka, vilka fler ord har vi som betyder, som är någonting vi kan räkna? Men som är de här små delarna. Ja, så jag börjar fundera och vi har ju förstås snö och flinga. Men sand, socker och salt är ju, ja, små, små någonting. Ja, vi säger korn. Så, ett sandkorn kan vi säga. Så man kan ha ett sandkorn. Och samma gör vi med socker och salt. De är också korn. Men de är förstås väldigt, väldigt små. Ett annat ord. Ja, vi kan ju räkna bröd. Men då kom jag tänka på det här ordet. En smula. Ja, en smula, det är ju de små, små bitar av bröd. Och då säger vi smula, brödsmula. Men smula betyder ju egentligen att det är en liten bit. Vi kan till exempel säga, det blev smulor av bilen efter krocken. Så vi tänker att en bil krockar och det blev smulor av bilen. Ja, så det blev små bitar. Och vi ska tänka, för vi har ordet bit till exempel, som vi måste förstå. Men vi kan också använda ordet smula med betydelsen lite. Så, det är en smula kallt idag till exempel. Alltså, det är lite kallt idag. Ja, det är lite kallt idag. Det är en smula kallt. Så betydelsen lite finns också med smula. Men smulor är bröd i första hand. Brödsmulor. Alla de här, när vi pratar om en smula, ja, det är ju en bit
Och vad är en bit? Ja, det är en bit är en liten, ja, en del av någonting. Så till exempel om jag skär kött. Och så skär jag kött och så tar jag, ja, det är en bit kött. Alltså en liten del. Men bit kan också betyda en liten sträcka. Till exempel, ja men kör en bit längre fram. Ja, lite längre, en liten sträcka. Och då kommer också ordet stycke som också är en del. Alltså en del av någonting, ett stycke av någonting, en bit av någonting. Men stycke, då har vi också plural, stycken. Och då har vi ju betydelsen, ja det är en mängd. Och det känner vi till. Jag har två stycken pennor. Alltså två av en mängd pennor. Ja, två stycken. Så det är två antal egentligen. Två stycken. Blev det svårt? Ja, kanske. Jo, en sak som jag nästan glömde. Och det har samma som med bröd att göra. Och om vi skär bröd. Så vi har bröd här. Och sen skär vi bröd. Då får vi en skiva. Så det är en skiva, en brödskiva. Och samma kan det ju vara till exempel med kött. Om jag skär kött så får jag en skiva kött. Ja, och det kan vara bra att veta. En brödskiva, en skiva kött. Andra ord som till exempel strå. Vad är ett strå? Ja, det är ju... Ja, nu har jag... Jag har väldigt lite hår. Men om man tänker ett hårstrå. För hår räknar vi inte. Hår är hår. Men man har hårstrån. Och samma med gräs. Ett grässtrå. Men... Hur är det med vatten? För vatten är en mängd. Ja, det minsta, det är ju förstås en droppe. En droppe vatten. Och droppe använder vi till, om man säger alla vätskor. En vätska, det är vatten till exempel. Mjölk, öl, vin. Coca-Cola, ja det är vätskor. Så vi kan säga det minsta är en droppe. Men vi har också det här ordet som man kan höra. En skvätt mjölk. Ja, vad är en skvätt? Ja, om man frågar, vill du ha mjölk i kaffet? Ja, jag kan ta en skvätt. En skvätt. Ja. En skvätt. Det är en skvätt. En skvätt mjölk. Och det är ju också en mängd av någonting, men det är ju lite mer än en droppe. Förstår ni det här? För det här är ju ord,
där vi pratar om en mängd av någonting som vi oftast inte räknar. Vi räknar inte sand, vi räknar inte socker och vi räknar inte vatten till exempel. Men ord finns för att prata om de små delarna. Ett sandkorn, en snöflinga, en vattendroppe, ett hårstrå. Så att det kanske är nytt för en del, men jag vet inte. Är det nytt eller inte? Men jag tackar för mig. Vi ses.